Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming. Det ska bli jättespännande. Jättekul race. Vad har du för mål? Det är mitt första triathlon. Så bara testa och komma ihåg allt och ja, prova alla saker. Hur har du laddat för det här då? Jag har sprungit lite, inte tränat jättemycket. Men ja, jag har testat i veckan här en del. Då är det lite spännande just nu då. Ja, men det är det. Absolut. Det börjar bli nervöst, men det är som det ska vara. Vad är du nervös för? Ja, det är för allt det här. Men det är väl inga bekymmer? Nej, det ska, man ska vara nervös. Då presterar man bättre. Vad har du för mål då? Att komma i mål. Ja, det räcker gott då. Njuta av vädret. Vad är din specialitet då? Vilken gren gillar du mest? Löpning, det är det nog. Det är din grej det? Ja. Det känns fint, det är jättevackert väder. Och det här loppet är mest för skojs skull, så att jag... har inte lika mycket närmare som i vanliga fall. Hur tycker du om temperaturen som är på väg att bli då? Lite väl varmt för att prestera. Det tror jag att det är ett kort lopp. Vad har du för mål då? Ha roligt mest. Och se Karlstad. Tävlingsnerven börjar komma. Så det känns ganska bra faktiskt. Ja, ser fram emot han. Och det här kommer gå riktigt bra? Ja, det tror jag. Det gör det alltid. Ja, det kommer gå bra. Vad har du för mål? Ha så kul som möjligt. Hoppas kunna göra någon minut bättre än förra året kanske. Men det viktigaste är att ha kul. Vad hade du för tid förra året då? Ja, det kommer jag inte ihåg just nu. Men någonstans runt 1.05. Så där någonstans hoppas jag på. Det ska bli bättre i alla fall. Ja, det hoppas vi på. Vad har du för mål då? Det är väl mer att jag ska ta mig i mål. Jag har inte ställt upp i så många triathlon innan. Så att... Så det är lite... Spännande att ta sig runt. Grattis får man säga. Hur känns det? Ja, stort tack för det. Jo, men det känns ganska okej. Lite sliten i kroppen här nu. En kort race, det brukar göra ont som sagt. Men idag var det väl svårt va?
Nej, då var det riktigt varmt faktiskt, så det kändes på löpningen ordentligt att skuggpartiet här borta var ganska lätt löpt. Man ökade farten och i värmen här så tryckte det på ganska bra så man blev matt sådär. Är du van vid att springa i den här värmen? Nej, det vill jag väl inte påstå. Jag har kört några, jag har haft ett problem med en häl som har krånglat under vårkanten och så körde jag något lopp då när hälen var bättre här i tryckande värme och jag blir riktigt sliten känner jag med en gång. Så det, jag är på uppgång så, men det är tungt att springa i värmen som sagt. Om du summerar dagen då, hur känns det? Ja, men jag är ganska nöjd som sagt. Stora målet i år i Ironman i Kalmar då i augusti och hängde på bra i simningen så. Det är väl min kanske sämsta gren sen tidigare. Jag var uppe 3-4, kändes ganska stabilt. Gjorde ett ganska dåligt byte ut på cykeln men kände mig ändå liksom okej så. Det kändes tungt att cykla men jag hade en bra fart så att säga. Så plockade person efter person framför och sen var jag väl först in här i löpningen. Hade lite lugn, bytte om och sen kutade iväg då. Så var det någon propagandastafettkille framför som jag tog i vändpunkten här efter någon kilometer. Och sen mötte jag ju då de som låg och jagade. Och det kändes ändå som att jag hade loppet från löpningen där. Att kom det någon och jagade mig så hade jag en spurt att trycka med. Så att, jag är ganska nöjd överlag. Det känns som att det var ett väl genomförd race från start till mål. Berätta, hur känns det nu då? Ja, nu har jag ju fått andas lite så nu känns det skönt. Var det varmt? Ja, löpningen var rätt varm. Cyklingen, då tänkte jag att det var ganska behagligt att man inte var så här kall som man brukar bli i början. Beskriv loppet då, får jag höra. Jag körde förra året så jag visste ju lite hur banan skulle se ut. Och förra året så upplevde jag att simningen var ganska behaglig och skön, att det gick bra. I år så gick det inte så bra. Det var trångt och mycket armar, folk som simmade nära bredvid. Resten av loppet gick bra. Det var ingen vind idag och som sagt cyklingen kändes behaglig. Och löpningen är ju platt och behaglig men den var varm idag. Tiden då, är du nöjd? Jag vet faktiskt inte vad jag fick för sluttid, för klockan råkade jag pausa innan och sen har jag inte kollat upp det. Men jag kom i först, så jag är nöjd. Härligt. Tack. Du, men det här var en liten, nästan, vad ska man säga, familjegrej. Ja, det råkar ju bli så. Min kille kom ju också först. Så det blir jättekalas hemma sen då? Ja, okej, jag hoppas det. Han kanske kan baka någonting åt mig. Vi får se. Berätta, hur känns det nu då? Det känns jätteskönt nu. Det var varmt, men det kändes bra. Det var kul. Var det. Gick allt som planerat? Ja, i stort sett. Jag fick en lite dålig start i simningen där glasögonen trillade av lite och så. Men sen kom jag ikapp och cyklingen flöt på och löpningen också. Så bra växlingar tyckte jag fick till. Och så jag är nöjd. Var det någonting annars som kändes extra bra under dagen? Ja, cyklingen tyckte jag kändes väldigt bra tycker jag. Det flöt på och jag hade bra tempo tycker jag hela vägen och det var en bra bana. Då är frågan då, är du nöjd efter loppet? Ja, men det är jag. Kanske kunde jag hoppas på någon minut bättre tid, men totalplaceringen är jättenöjd. Simningen var fantastisk och en härlig bana, så jag är jättenöjd. Hur gick det med den där tiden från i fjol då? Ja, det blev någon minut sämre än i fjol, så det är jag inte jättenöjd med, men helhetsintrycket är jag jättenöjd. Jag har haft fantastiskt kul. Hur känns det nu då? Första triathlon avklarat. Ja, det känns fantastiskt bra. Det var jättekul. Superlopp. Gick det som du hade tänkt? Ja, det gick bättre än jag tänkte mig. Väldigt roligt. Jättefin bana och fantastiskt lopp. Du hade inget problem med värme heller? Nej, men det gick bra. Vi startade här på morgonen så att det kändes okej. Och sen var man ju lite blöt sen vattnet så att det kylde ner. Men inte ditt sista triathlon då? Nej, absolut inte. Det var första men inte sista. Väldigt kul. Hur känns det nu då så här efteråt? Det är jättebra. Gick det som du hade tänkt då? Det gick bättre. Och vad betyder det? Jag är jättenöjd. Bättre simning, bättre cykling och bättre löpning. Var det någonting som var så där kändes extra bra? Nej, allt. Hela helheten. Jag gillar den här banan. Den är mysig. Och du hade inga problem med värmen eller? Nej, men det var skönt i skuggan. We'll be right back.
Karlstad Triathlon presenteras i samarbete med Jeep, Svensk Fastighetsförmedling, Maxi ICA Stormarknad, Team Sportia, Sats och Salming.